Hej hörni, idag sitter jag i bilen för att jag, Ale och Henke ska åka till Gävle. Och Henke ska träffa en kompis i Gävle, så vi kommer bli av med Henke ganska fort. Tur. Och så ska jag och Ale spendera en hel dag i Gävle och se vad som händer. Vi hade pinchos planerat, men det verkar inte bli av. Så nu har vi inga planer och vi får helt enkelt bara se vad som händer när vi är där. Vänd på steken. Den steken var fan inte kul att vända på. Vänd på mig då. Walk, walk, fashion baby. Shake, shake, fashion baby. Okej, okay. Zooma in. På vad? Shake, shake. Ber du alltså mig att zooma in på din dotters rumpa på YouTube? Hon är 13 år gammal. Det är så otroligt tråkigt väder idag. Alltså det är helt sjukt. Det var länge sedan det var så här grått på himlen. Kolla. Alltså det är så tråkigt. Och det där är inte ens ett filter. Det är bara, vit himmel hela vägen. Men det som är bra är att mamsen följer med oss till stationen och lämnar av sina döttrar. Och det är gulligt. Oj, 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 hej på dig. Hallå, vi sitter uppe. It's silent now, we don't say a word. We're just looking at each other. Tears in our eyes from the words we said. Yeah, it kinda broke my heart. Loving you is not so goddamn easy as you think. I'm trying my best to hold on, but I feel myself giving. You know that we shouldn't keep it up like this. We hurt each other's feelings on and on. I don't wanna change who you are. The things you say is always. Vi har nu anlänt till Gävle. Henke ska träffa sin kompis. Oj, då pekade jag inte på Henke. Nej, jag tror jag glömde min Red Bull på tåget. Nu har vi lämnat av Henke. Hur känns det? Ja. Ja, det är nice att vara utan Henke för en gång. Älskar dig Henke. Gör så här, nu är Henke så. Älskar dig. Nu fick vi guide av mamman i familjen som Henke träffade. Att stan låg hit, att vi var på väg dit. Men jag är väldigt glad att hon sa det. Men nu ska vi helt enkelt se vad som händer. Jag är sugen på att shoppa lite. Så vi kanske börjar där. Och vi har gallerian nian. Gallerian nian, tjaja. Och sen där har vi en galleria. Vet du vad jag får? Jag får major Helsingfors vibes av det här. Hörrni, jag tror jag har hittat mina nya favoritbyxor. Vad är det bästa med de här byxorna? Alltså, förstå vilket kap! Och ja, det är klart att man gillar att shoppa när man känner att man kapar. Säger man kapar? Nu har vi hamnat på ett café. Vart är vi? Java Coffee Shop. Ja, vad tycker du om det här stället? Jättebra. Alla, vad tycker vi om Gävleborna? Inget speciellt. Nu kom maten. Vad kul att du fick tacochips till din tacopaj. Nej, men för det så när kom upp så här. Hej. Vi är restaurangen är öppen tisdag till torsdag. Och det var då jag sa hej. Men då så vi kommer inte få bord. Jo, vi kan gå dit. Ja, men alltså nej. Ska vi gå i 20 minuter sen bara. Det är full förresten. Hej hörni, nu är vi inne på Åhléns. För att det regnar i hela Gävle. Och det är jävligt onajs. Hej, det här är hur lång jag är på riktigt. Nu har vi varit och ätit. Och jag är så kissnödig. Men maten var verkligen super super god. Och jag måste berätta en så himla kul grej. Jag gick in på Pinchos i Stockholm. För att vi pratade om vart vi skulle äta senare. Alltså middagen. Och jag bara, men annars skulle vi ju kunna äta i Stockholm. Och så bara ser jag hur det är fullt med bokningstider. Och jag bara, det är konstigt. För att det är nästan alltid fullbokat i Stockholm. Så då går vi in bara på skojskul och kollar Gävles hemsida igen. Pinchos Gävles hemsida.
Och då fanns det massa tider. Så vi har nu bokat Pinchos till 16.30. Nu innan det så tänkte vi att vi kan bobla. För alla, vill du ställa här och berätta? Nej, okej. Vi kom på den spännande idén att den som vinner bowlingen ska bjuda den andra på drink. Jag vill inte filma det, min kamera går sönder. Bowling! Jävligt! Vi gick till en bowlinghall. Den var fullbokad till 16 och vi har ju... Nej, den var till 16.30 kunde vi få en bana, men det är då vi har Pinchos. Så att vi kunde inte gå dit, så gick vi till O'Leary's för att de har bowling. Men de öppnar ju först vid 4, så att vi kan inte vara där heller. Och nu kan vi inte spela bowling! Så nu står vi mellan att vi skulle åka och bada, eller att vi vill gå på thai-massage. Vem är så fin? Kan vi inte göra något helt annat då? Som vadå? Jag vet. Nej, så det. Ja! Så, vi hittade det här leklandet som är lite för bebisen, men jag tror att det funkar bra för oss. Ja. Och det, man kan göra så mycket där, så vi tänker att vi drar dit och ser vad vi vill göra. Och det var bara 3 minuter bort, så nu sticker vi! Så hörni, vi har tagit oss till det här leklandet. Och det är så kul, vi köpte några paket så vi får köra massa olika saker. Och vi var precis där inne och körde laserdum i en kvart. Där har mitt rödflammiga ansikte. Men jag tänkte att det går ändå inte att filma för det är så pass mörkt där inne. Och man ska ju ändå köra. Jag förlorade dock storbordalen, men det gör ingenting. Nu tänkte vi köra lite olika spel. Och istället för bowling så blir det den som vinner de här spelen får bjuda den andra på drink. Mm. Nu kör vi! I en episk duell om vem som vinner en gratis drink står Sandrej emot den otroligt snygga Beatrice Reimann. Vem vinner drinken? Spänningen är olidlig. Först ut i denna tävling är biljard. Jag och Ale har inte koll på biljard, så att nu lägger vi fram lite bollar på måfå, för vi har ingen aning om hur man gör. Och nu hämtar vi lite biljardpinnar. Vad heter det? Jag vet inte. Förlåt alla biljardspelare där ute. Här får vi en riktigt fin bild på Ale. Fan vilken shot. Nu kör vi. Okej Ale, jag börjar. Okej, spännande. Där var Bias första skott. Där var Ales första skott. Nej. Det gick inte jättebra. Kommer jag igen? Nej, kolla, kolla, kolla! Nej! Nej! Nej, det gick inte bra för alla där. Nu kör jag. Är det bra kanske? Nej, jag suger. Nej. Nu ser ni alltså bara gång på gång hur jag och alla är ganska urkassa på biljard. Jag hoppas ni älskar oss ändå. När man är riktigt dålig. Nu kan jag eventuellt vinna den här matchen, för jag har en boll kvar. Men nu måste vi få den där svarta. Den måste bli svarta. Ja, just det! Funkar inte då? Jag vet inte. Nej, jag tror man förlorar då. Men jag vann! Vad kör vi här nästa? Pingis! Pingis! Okay. Näst ut i denna otroligt spännande tävling har vi pingis! Och eftersom vi körde i princip hela matchen i ofokus, så tänker jag bara börja från en match i fokus, för att fuck the rules! Okej, där fuckar jag upp till en början. Det är så himla bra, här samlar jag poäng. Nu kör vi, matchen är igång. Och Ale fuckar upp, yes, nu blir jag glad. Oj, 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 match, jag fuckar upp igen. Jag är riktigt kass på pingis. Okej, okay, Santeri, jag fuckar upp igen. Kommer jag någonsin kunna ta igen det här frågan? Det ser väldigt mörkt ut. Och vi är igång, jag fuckar upp igen. Och vi är igång, Ale fuckar upp. Det här är en otroligt spännande match. Och vi kör igen. Och vem missar om inte jag? Nej, det är alla som missar typ eller någonting. Så funkar väl poängsättningen i pingis. Alla missar igen. Sista poängen är vi på nu. Vem? Var det jag? Var det jag som vann? Jag vann! Nu har vi spelat laserdum, det vann Ale. Sen har vi kört biljard, det vann jag. Och sen har vi kört pingis och det vann jag. Så det enda som kan hända nu är att vi är lika. Och hur funkar det? Antingen vinner då? Jag eller så blir vi lika. Vi är lika så... Men vi hoppas ju på att jag vinner. Nu ska vi köra fotbollsspelet. Dörru.
Okej, sista matchen är igång. Spänningen är olidlig. Är det Bea som vinner eller är det Ale? Ja, ett poäng! Ale är inte nöjd. Men där fick hon ett poäng. Där är inte Bea nöjd. Oh my god, vad är det som händer? Vem vinner? Nu är klockan lite över 4 och vi måste börja dra oss hem. Men jag vann precis matchen. Det betyder att det blir 3-1 och att jag kommer få en drink gratis. Jag är så nöjd. Hejdå! Nu har vi varit på Gävle drömhus. Personalen var supermysig och jättetrevlig. Och det var superroligt. Jag är så glad att ingen bowlinghall hade banor lediga. Och jag är så glad att vi inte valde, eller att vi valde att inte, oj vad anfådd, att vi valde att inte gå till simhallen. För att det här var verkligen något extra. Så recommend. Om ni är i Gävle någon gång, gå hit, för det var verkligen superkul. Rekommenderar du också Gävle drömhus? Jättemysig personal. Ja! Nu ska vi äta på Pinchos. Jag är så nöjd. Folk tycker att vi är galna. Vi har kommit till Pinchos och vi har precis beställt vår mat. Och jag är supertaggad och jätteglad. Jag hoppas att ni hör mig. Det spelas ju musik. Men det är det som hänt. Så jag beställde en röda remmar drink och du beställde Soda pop. Den var så god. Hur känns det för dig då? Första gången på Pinchos. Jättekul. Vi får se om vattnet smakar. Vi kvällens andra drink och den betalar du. Hur känns det? Jättebra. Känns det så bra? Sen la du 50 spänn på att du är lite dålig i bollsporten. Jag tänkte också säga bollsporten, men det är... Ja, typ. Ja, du får helt enkelt träna. Nu är jag och alla på tåget hem igen. Det blev väldigt snabbt efter Pinchos. Oj, vad hände? Jag ville vinka. Aha. Kärle. Och nu ska vi hem till Stockholm igen. Det kommer inte hända något mer spännande idag, så jag tänker att vi avslutar vloggen här. Tack så jättemycket för att ni tittade idag. Tack Gävle för att ni var underbara. Ja, jag har inte så mycket mer att säga. Jag är väldigt glad och väldigt trött. Vi ses i nästa video. Puss, hejdå. Säg hejdå, Ale. Hejdå.